Kjell. Ja, men tjingelinkan, Kjell. Jag heter Peter Bergman, ringer från Pool Power. Det är ju så att du står i vår vikariepool här och nu har det blivit dags för dig att hoppa in faktiskt i företaget. Det är din hopp på ett dagis som heter Ekon. Ja, gungar de lite och torkar du? Ja, du ska jobba på dagis idag, visst. Och vi vill ha dig på plats 9, annars kan det bli lite svårt för dig att förlänga a-kassan som du lyfter ut just nu om du inte jobbar någonting. Ja, det är tänkt så. Ja. Det blir en del sånt, ja. Ja. Jag drar dagens schema för dig. Du ska vara där 9, då är det morgonsamling. Sen går de ut en stund på förmiddagen och leker. Och 11 så är det lunch. Och sen sover de minsta vila. Och så emellan det så kommer det naturligtvis att lösa lite konflikter mellan både anställda och barn då. Det blir ju konflikter. Och så blir det att man får torka en hel del röv också. Det gör man ju på moderna förebåden. Ja. Det ska inte vara något problem för dig, va? Nej, sen har vi en del annat erbjuda dig också. Du är inskriven i vår vikariepost. Du kan ju säkert avancera och lyfta ut ett annat bättre jobb om du inte passar dig det här. Hallå? Hallå? El? Nu ska man jobba! Åh, jävlar! Det är en sparv. Det har suttit en sparv där, jag känner det. Kanske någon jag känner där inne. Ja, det där är ju tranan. Jag skulle ju till ekorren. Ja, men det är fågel som fågel, vad fan. Nu ska vi se. Nej, nu går jag. Det blev inget. Hubbre, hubbre. Va? Rabbidi-bom-mi-bom-mi-bom-mi-bom-mi-bom-mi-bom. Måste ut bara. Flyt. Jag måste få luft för fan. Jag hoppas att spy. Så, nu kan jag jobba igen. Kossor, ja. Isar. Issar de? Kissar? Ja, nu är det lite påskriks det här. Hur ska vi ha det? Kissar de eller isar de? Jag måste lämna in en travtips. Hörrni ungar, jag kommer tillbaka. Jag ska bara lämna in en... ska bara gå på toa och kissa. Fy fan. Jag ska bara gå in här lite. Jag kommer! Herregud alltså, herregud. Jag klarar inte av det här, kan någon vara tysta än honom. Det var Kjell här, jag tänkte bara lägga in veckans tips då. I lopp 1 där så ska jag stryka Golden Horn Line och Twisted Silver. Kan du ringa? Ja, kan du ringa till Försäkringskassan och säga att du är sjukskriven imorgon? Borde jag gå och bajsa kanske? Ja, det var Kjell Grubbstubak här. Jag vill bara kolla att mina travrader sitter som de ska. I första loppet är det Golden Horn Line. Så ska... Det här är Kjell. Nu är det dags för mitt första blöjbyte. Va? Vad är ungen då? En unge. Vi har 18 stycken här. Jag kommer alldeles strax. Ska bara gå åt andra hållet här. Det är fel hörn! Nu ska vi inte vara såna. Det är fel Nej. Hörn! Jag ska bara... Grodeli, grodeli! Ordning i rättssalen! Det är bra! Mer! Ja, bra! Ja! Oskar Slipsten drås! Ja! Ja! Nu ger vi hjärnet här! Banka på bara! Ska jag bara göra ett ärende här inne och fixa så att det stryka era kläder? Men inga kläder! Jo, det är det. Får jag låna dörren här? Det är bara sovsäckar! Ja, det är sovsäckar! Jag ska ta oss provsova dem lite. Ja, man har ju lärt sig ett annat i livet och det är att man kan inte säga hej då. Man ska bara dra rakt av. Man bara sticker. Lämna det sjunkande jävla makaronistinkande skeppet. Fruktansvärd! Makaroniångest! Det är vad det här stället ger mig. Nu. Äntligen öppnar sig himmelens portar till friheten. Hörrni, jag kommer! Bara ett kort här. Jag är en fri man. Jag skiter i daghem och förskola. Jag är en fri man som lever mitt eget högst källska liv. Yeah.
Yeah.